paragrafen. Så. Ja, man kan få bara 20. Ja, kan du gå? Tack. Ja, det är så fint. Ja, diska med dig. Nu är det fett. Du vet inte hur mycket disk du gör. Vilken bra sak. Där är fläckar och där är katter. Var är du, Vilma? Var är du? Var är du, kattskalle? Ah!